11.08. 11.08. Och vi har A där igen. Utveckla och förenkla. Så här. Så vi har i parentes x addar med 2. Sen i parentes x addar med, oj, sorry. X addar med 2 och sen parentes x addar med 3. Distributivlagen säger att vi multiplicerar x med x. Alltså den första termen med den första termen i andra parentesen. Så vi har x upp till 2. Och sen vi gör likadant med andra termen i den andra parentesen. Så första termen i första parentesen och andra termen. Då blir det x multiplicerar med 3 är 3x. Och då fortsätter med andra termen i första parentesen med det första i andra parentesen. Så har vi. Där med 2x. Och sen sista är 2 multiplicerar med 3. Det är 6. Förenkla. Så har vi x upp till 2. Addera med 5x. Addera med 6. B. Två. 08. X minus 5. Parentes. Och sen har vi x plus 4. Addera med 4 i parentes. Så har vi. Samma sak, så har vi x upp till 2. Addera med 4x. Så har vi negativ 5 nu. Multiplicera med x. Så vi har negativ 5x. Så vi har negativ 5 multiplicera med 4. Vi har negativ 20. Så har vi x upp till 2. Subtraera med x. Den här blir negativ 1 bara. 1x. Negativ 20. Man behöver inte skriva negativ 1. Eller 1 där. Räcker att skriva negativ x. Okej. Okay. Där vi ser. C. 11.08. Där vi parentes. X är där med 3. Sen vi har 2x. Så 3 här med 4. Båda i parentes då. Första. Den så har vi 2x upp till 2. Sen den med den så har vi negativ 4x. Den här vi har negativ 6, positiv 6x, sorry. Sen vi har negativ 12. Så har vi 2x upp till 2. Den här vi där med då. Addera med 2x, så det här är med 12. Sen det sista, D. Så här. A addera med B i parentes, multiplicerar med 2A plus B i parentes. Det blir distributivlagen. Vi har 2A upp till 2. Addera med AB. Addera med 2AB. Sen adderar med b upp till 2. Så vi har 2a upp till 2. Adderar med 3ab. Adderar med b